Ja, vi sänder direkt ifrån Kulturhuset i Stockholm. Här har vi nu tre partiledare. Det är Annie Lööf från Centerpartiet, det är Jimmy Åkesson, Sverigedemokraterna, och Jonas Sjöstedt, Vänsterpartiet. Ni är välkomna allihopa. Tack, tack, tack. Och vi hörde här Anne Applebaum. Hon talar om att det finns en konflikt i EU mellan nationalister och de som vill ha mer av samarbete. Vilken väg tycker du att EU ska ta? Jimmy Åkesson. Alltså, samarbete tror jag att alla vill ha, men frågan är vilken sorts samarbete. Och det samarbete vi ser idag, som inte är i första hand ett samarbete utan snarare ett slags strävan mot en politisk union, en politisk statsbildning, ett starkt överstatligt Europa. Det vill jag frångå, och istället mot den här principen om att nationalstaten ska vara det bärande. Vi ska vara fria, självständiga nationalstater, men som samarbetar om att lösa gemensamma problem som ju trots allt finns, och det tror jag ingen förnekar. Och Sverigedemokraterna vill ha en folkomröstning om EU-medlemskapet. Ja, vi tycker att Storbritannien tjänar som ett bra exempel här, där man först omförhandlar och sen så får folket chansen att säga sitt om huruvida man ska acceptera det här nya avtalet eller inte, och vi vill ha samma utveckling i Sverige. Men vad vill du? Vill du att Sverige lämnar EU? Ja, det vill jag utifrån hur EU ser ut idag. Alltså, vi vill inte att Sverige ska vara med i en överstatlig politisk union. Vi vill inte se en europeisk statsbildning. Sen är det klart att vi, som jag sa, måste samarbeta. Vi behöver ett frihandelsområde. Vi behöver ha gemensamma regler för det, såklart. Men vi behöver ingen politisk union. Vad säger ni om det? Vad säger du, Angela? Det är ju en svår tid, en svår omvärld, och då behöver vi ju samarbeta. EU är ju långt ifrån perfekt idag, och om man ska lyssna på Jimmy Åkesson så menar han att vi ska ha en annan form av samarbete. Inte heller det kommer bli perfekt, utan det är ju viktigt att vi som är politiker idag tar ansvar, visar handlingskraft, skärp och förbättrar EU på de områden där det behövs. Vi behöver ju ha EU ett tätare samarbete för att komma åt klimatutsläppen, för att klara av terroristhoten, för att se till att hantera den migrationskris som ändå pågår. Då behöver EU ha starkare muskler och vara tydliga där. Sen tycker jag också att EU ska göra mindre på en del andra områden där medlemsstaterna mycket väl klarar av det. Jag har en sund skepsis mot detaljstyrning till exempel. Men vi behöver ett EU. Jag ser positivt på EU, men vi måste stärka det där det behövs, nämligen på gränsöverskridande områden. Men Jonas Sjöstedt, du ser liksom Jimmy Åkesson då att Storbritannien är en förebild här. För ni vill ju också omförhandla avtalet med EU. Ja, jag tycker att det finns väldigt god grund för att EU kritiseras. Och det bygger på att EU har ju misslyckats med de viktigaste uppgifterna. EUs ekonomiska politik har ju skapat fattigdom. Det har räddat banker men offrat folk. Det är klart att folk är arga på det. Vi ser när den här flyktingkrisen kommer så finns det inget gemensamt ansvar. Istället betalar man Turkiet, som inte alls är ett säkert land för flyktingar, att vara vår gränsvakt. Och när EU inte kan lösa de här grundläggande problemen, då är det klart att kritiken växer. Det tycker inte jag är konstigt. Och jag tycker att det är viktigt att sätta en gräns för EUs makt. Jag tycker till exempel att man ska säga så här, att om inte länder som Polen och Ungern gör det de har lovat att hjälpa till med att lösa flyktingkrisen, tycker inte vi ska betala så mycket pengar. Då ska vi säga att då håller vi inne vår avgift. Och jag tycker också att vi ska säga att i Sverige gäller svenska kollektivavtal. Det lovar man före folkomröstningen, då får man hålla det. Så är det i min värld. Men din lösning då på EUs kris, det är att du vill att Sverige ska få undantag och egentligen ge mer makt då till nationalstaten? Ja, jag tycker att EU har för mycket att säga till om, att man gör det dåligt. När man missköter ekonomin, när man har bidragit till stor arbetslöshet och fattigdom, när man inte kan hantera de stora sakerna, då måste man hitta former för samarbete som faktiskt fungerar. Det tycker jag är viktigt. Så Sverigedemokraterna och Vänsterpartiet, ni är ganska eniga här? Nej, jag tror inte vi gör samma analys faktiskt. Nej. Riktigt. Även om vi kanske landar i samma slutsatser rent sakpolitiskt i vissa avseenden när det handlar om EU-frågan och så. Men jag tror inte att Jonas Sjöstedt egentligen och jag gör någon gemensam analys av till exempel när det gäller nationalstatens betydelse i ett europeiskt samarbete och så. Där skiljer vi oss nu åt ganska mycket. Jag tycker att det är ett problem att EU har blivit för mycket som Sverigedemokraterna. Ser man på EUs flyktingpolitik så betalar man Turkiet, ett land som inte respekterar grundläggande rätter. Man sätter asylrätten ur spel. För mig är det grunden för min EU-kritik. Och jag tror att om Storbritannien skulle lämna, då kommer det att ändra hela EU-debatten naturligtvis. Men lika mycket som jag kan ogilla EU så tycker jag inte speciellt bra om den brittiska nej-sidan, för den är enormt trångsynt i stora delar. Vi ska ju komma ihåg att dessa två partier, Vänsterpartiet och Sverigedemokraterna, de har ju velat tåga ur EU oavsett om det är lågkonjunktur eller högkonjunktur. Och under mina 10 år i nationell politik så har EU varit utsatt för tuffa kriser. Det har varit finanskriser, det har varit fordonskriser, och nu står vi inför en stor utmaning vad gäller migration och säkerhet och terrorism. Och då är det viktigt, precis som det var vid finanskrisen, så är det viktigt att EU nu bygger
sig starkare och få tydligare muskler. Det är viktigt att försvara medlemsstaterna, tycker jag. Det är viktigt att plocka hem viss makt, till exempel på välfärdsområde och liknande. Skatter ska vara nationell beskattningsrätt. Men i frågor som är gränsöverskridande, där måste vi politiker också inse att där blir faktiskt världen bättre om vi samarbetar. Men vad menar du med större muskler? För att jag skrämmer mig lite när du pratar om det. För att det innebär i min värld att då flyttar man ännu mer makt till Bryssel. Alltså folkvalda, politiker som inte är valda av dig och mig, politiker som vi inte kan avsätta, som får inflytande över svensk lagstiftning. Är det det du menar? Eller hur? Nej, jag kan förklara hur det fungerar. Den ena församlingen, den har Jonas Sjöstedt suttit i, det är representanten för Sverige i EU-parlamentet. En annan viktig församling, det handlar om ministerrådet, och där har jag varit som näringsminister till exempel, och många av regeringens representanter. Det som är viktigt här, det handlar om att vi nationella politiker faktiskt tar ansvar och ser till att både klara av det som är på hemmaplan, men som också klara av att föra Sveriges talan på den europeiska nivån. För EU bygger ju på att medlemsstaterna är med. Det här är ju inte något anonymt EU, utan det är ju vi tillsammans som skapar EU. Och vi behöver EU för att klara klimatet. Vi behöver EU för att klara migrationen, där fler EU-länder måste göra mer än vad Sverige har gjort. Jonas Sjöstedt, får jag fråga dig då? För att de undantag ni vill ha, bland annat när det gäller klimatet då? Ja, vi tycker att länder ska kunna gå längre på miljöområdet. EU är unikt därför att EU bygger på företagens rättigheter framför allt. Och då kan man stoppa ett land som vill ha bättre miljölagstiftning. Det tycker jag är helt orimligt. Man ska ha en gemensam grund, men alla ska kunna gå längre. På samma sätt tycker jag det är självklart om en polsk byggnadsarbetare kommer hit eller en lastbilschaufför från Rumänien. De ska ha svenska kollektivavtal. Men EU spelar ut arbetare mot varandra. EU är det företagens makt som är det viktiga. Inte demokratin, inte löntagarnas rättigheter. Och jag tror på ett europeiskt samarbete som utgår från folk. Som utgår från miljö och som inte utgår från vad banker och storföretag vill. Undantag för att kunna gå längre i klimatarbetet till exempel? Jag håller med om att det är viktigt att ha en bra och hög miniminivå i miljö- och klimatfrågor. Sen ska de länder som vill göra mer också få göra det, precis som på alla andra områden. Men det som är viktigt och centralt när man diskuterar EU, tycker jag, det handlar om att faktiskt se att det är vi svenska politiker som också sitter i Bryssel och är med och fattar beslut. Och vi måste göra vår röst hörd. Sverige är helt beroende av samarbete. Vi är ett exportberoende land. Många av de arbetare som finns i Sverige jobbar på företag som är exponerade utomlands och som är helt beroende av att vi har handel och utbyte med andra länder. Skulle i Sverige lämna EU som de här två partierna vill, då skulle det slå mycket hårt mot svenska jobb och svenska företag. Vi är helt beroende, annars så kommer vi bli ett land i norra Europas utkant, mycket perifert. Så vi behöver mer samarbete, men EU måste göra rätt saker. Jimmy Åkesson, får jag fråga där? För att EU bygger också på en fredstanke, att det är ett fredsprojekt det här. Starka nationalstater, de har ju, om man tittar historiskt, krigat mot varandra en hel del. Alltså, är det inte en farlig väg att gå? Det där är en väldigt förenklad beskrivning. Jag tycker inte att EU idag är särskilt konfliktfritt. Och i takt med att EU växer ännu mer, rent fysiskt, ännu fler länder som kommer in, olikheterna blir fler, den politiska makten blir större, desto fler kommer också konflikterna bli, desto större och allvarligare kommer konflikterna att bli. Finns det inte en risk att konflikterna blir ännu större om inte EU håller ihop? Tvärtom, alltså respekten för varje folks, varje nations rätt till självbestämmande är grundläggande för fred, demokrati och säkerhet. Och det är det vi ska bygga på. Sen ska vi samarbeta, vi ska ha handelssamarbete. Det förstår alla att vi måste ha, men vi behöver inte ha en politisk union. Vi behöver inte ha en statsbildning i Europa där vi flyttar makt till Bryssel, där vi likriktar de europeiska länderna i högre grad. Mm. Jonas Sjöstedt. Jag skulle komma tillbaka till det som Annie Lööf talade om, vikten av handel. Och där är jag helt överens. Att handla, det är avgörande för vårt välstånd. Vi är en exportberoende nation. Nu har vi en läge där Storbritannien kan lämna EU. Och vi måste ju prata om vad händer då. Och jag tycker att det är helt självklart, då ska vi ju handla med britterna. Brittiska studenter från Birmingham ska kunna plugga i Umeå. Vi ska kunna resa till varandra, och det borde vi faktiskt prata om, att det går att samarbeta, precis som vi jobbar med Norge eller Island, även med Britten om de lämnar EU. Och det är viktigt. Det är viktigt för Sverige att vi gör det. Och det kräver inte att man bygger på det med en enorm byråkrati eller så. Hörrni, vi hinner tyvärr inte mer. Tack så mycket för att ni kom hit.